Rosse, nu är det klart att du inte kommer spela mer i Frölunda. Hur mår du nu? Som jag har sagt innan att det är lite jag mår så bra som jag kan just nu tror jag. Jag är skadad då och kan inte spela eller samma som det har varit nu sen jag blev skadad så ja, det är svårare fråga att svara på men jag försöker och må så bra som jag kan just nu. Just nu så är vi i Oslo där du har vuxit upp och där du har varit en del det senaste året men berätta hur har det senaste året varit för dig? Det har varit jobbigt då, svårt. Ja, egentligen spelat då i Frölunda men ändå inte fått vara med men det har varit tungt och hela tiden hoppas att det ska bli bättre att man ska få vara med att man vill vara med och vill bidra och man har ju ändå känt att man har hoppats att okej, det ska ge sig och man kan vara med men nu blev det inte så så det har ju varit ett långt år då och med sån ovisshet och det är det fortfarande det, är det längsta året i livet så långt. Beslutet ändå taget då, tiden i Frölunda är över. Hur känns det nu när det beslutet är taget? När det är som det är så är det väl på en måte någon slags lättnad att landa i någonting liksom och man fattar ju att det är som det är. Man är ju med på vad ska man säga? Som idrottare så är du med på allt har ett slut och du får tåla det när man är med på det. Men det är klart att det är lite surt att det kommer efter en sån skada och att man inte har fått vara med. Jag skulle önska att jag hade spelat det sista året. Liksom sån, även om det var slut då, så hade det varit känns bättre om man hade varit med liksom, än att gått på sidan. Så det, ja, det är blandat. Det är ju såklart trist och det är många år och bara jag har bara spelat i en klubb så det blir lite extra tror jag då. Jag har inte testat något annat så jag vet inte hur det är för andra men lite svårt att sätta ord på känslorna egentligen. Det blev ju många år i Frölunda som sagt om du ska beskriva tiden i Frölunda, hur beskriver du det? Nej, det blir, då behöver jag många ord alltså, men det har varit, vad ska man säga, hela livet, som vuxenlivet för mig egentligen. Det har varit mycket kul och glädje och framgångar och sånt här, men då, så har det ju såklart varit motgång och jobbigare tider också, men jag skulle väl beskriva det med ja, så hårt jobb och glädje över framgångarna. Det har ju varit jag var ju med ett år innan Roger kom och så varit med på hela den. Det har varit kul att vara en del av Frölunda har varit med på den resan vi har gjort så det det har vært en bra tid, fin tid som man har fått vært med om, og tyvärr er det slut, men det er nok noen dag så skal man enda kunne bare glede seg over tiden, even om det er litt svårt just nu. Om du blikker tilbake da, får plocka några av de beste minnene, hva dyker opp da? Det er jo mange, det har blivit mange på 13 år, men den här finalserien med Djurgården tyckte jag var det var ju speciellt första gången man vann SM-guld också men jag tyckte många säger alltid att det första är den som man minns bäst men jag tror andra var känns ännu bättre för mig i alla fall det var ja fullsatt på alla våra matcher och deras fans som det var ett riktigt bra liv runt matcherna och så den och kanske Champions League-guldet som vi fick vinna i
Skandinavien var også några sånt som dyker upp snabbt. Sen två gånger på Götaplatsen där är också något man aldrig kommer glömma liksom dela de båda de två säsongerna med liksom två guld med fansen sån efter säsongen det är speciellt och det ja det tror jag inte man kommer att vad ska man säga det är svårt att uppnå något sånt och de känslorna på något annat sätt än vi får se det kanske var de två gångerna man kanske inte upplever det mer så det är det man får det tror jag är något jag kommer att som kommer att hänga högt resten av livet. Mm. Som du var inne på när du kom till Göteborg när du var väldigt ung och liksom blivit vuxit upp och blivit vuxen i staden vad betyder Göteborg liksom, kommer du komma tillbaka till Göteborg någon gång tror du vad betyder staden för dig? Nej, den betyder mycket. Alltså vad skulle nästan säga allt men Oslo betyder mycket för mig också men det är ju som du säger mitt sån vuxna liv är det där Göteborg är ju hemma för mig nu kommer jag ihåg i början så var jag väldigt jag hade alltid bott hemma så jag var sån lite försiktig och inte allt kändes nytt och men det gick snabbt och så var det som man gick där så är det som okej det här är hemma liksom så och så har det blivit det i 13 år så då den kommer att komma tillbaks det gör jag alltid och jag bor ju fortfarande kvar där så jag har väl inte lämnat. Göteborgarna kommer att se mig ändå även om det inte är på isen så kommer jag vara där. Det är slut med Frölunda. Vad ser du framåt nu? Vad har du framför dig? Jag vet inte. Det enda jag vet och som är klart är ju att det inte är som spelare då i Frölunda. Men så ja, lite svår fråga men inte som spelare och bara som fan av Frölunda.